då? Spela in en video på den här kanalen, eller Nice-kanalen. Äntligen en till video med Kalle som har försvunnit. Och Viktor. Så det ska bli gött. Vi vet inte vad vi ska göra över taxien. Vill ni se våra taxichaufförer? Taxichaufförer. Mosi! Ja. Lule. Ja, det var Mosa. Mango passion. Mosa! Andra för. Och i taxi. Viktor, säg någonting. Följ han på YouTube, han heter Viktor Parakoski. Jag säger att han borde byta namn till Viktor Pajaran. Nu ska han av! Och på min jävla grabb. Hej då Viktor! Följ han på YouTube, Viktor Parakoski. Nu följer ni oss. Viktor, ring mig sen. Följ oss också. Det är jättebra. En tur när vi sitter här till tuggummi. Nej. Jag går Viktor. Titta vad sent han går. Han Viktor. Jag och Kalle kom på vad vi ska göra. Vi ska göra så att vi ska försöka göra så varandra skrattar. Kan du få börja? Du börjar. Ska jag börja? Måste jag? Du har en liten penis. Du ser ut som en korv. Du har en smal hals. Din penis är 2 centimeter. Yes, jamen! Kalle sur. Det var en halstomte som ville förlänga sin snopp. Den var 4 centimeter. Men nu är det 40 meter. 40 meter boy. Du har en liten penis. Du har mindre, 2 centimeter. Jag skrattar då. Det var så dåligt så nu får jag fan köra igen. Du har 2 centimeter snopp. Det ser ut som en prinskorv. Hur fan vad enkelt det är alltså. Det är så jävla tråkigt. Jag ska försöka fortsätta här nu. Det var en tomte som hade 30 meter snopp. Men han ville förändra den. För det var ingen tjej som jag har. Så han fick 1 centimeter snopp istället. Så visste de tungan samtidigt. Så... What the fuck? Det snopp ut som en prinskorv. Jag kan inte ta samma själv. Du klappar som en alarm. För att du ser ut som en hästor. Vad ska jag säga? Din pappa är bonde där det luktar fisk. Men du luktar ännu för du äter fisk. Det går ett par på mark så att de inte ska. Så nu får du känna vad de ska. Du sitter där och kollar på tvn. Men du kollar inte på någonting. Du kan på fiska. Och nu säger du på en annan att du är bra. Och du sitter där och skrattar lite på. Någon liten kul. Nåja, äntligen. Din tur. Jag vet inte varför. Jag vet inte. Vi kommer inte alls. Vi stoppar lika lite som det här är faktiskt stora fiskar. What the fuck? What the fuck? Titta lite på marken. Ta en kaffepaus och titta ut. Wow. Det får Kalle köra. Nej, du får
Det var den videon. Nu ska jag kalla dig universitetsstjärnan. Lanka! Jag har 2013 visningar. Jag tackar så mycket. Jag Kalle tackar. Det var en stor resa. Vart så länge. Hejdå Lanka! Så ni såg så förlorade jag. Så nu ska jag doppa huvudet i vatten. Min lilla syster Nora. Nu ska jag doppa min huvud i vattnet. Så. Japp. Vad bra. Och min syster ska också göra det. Så Nora. Kör. Går det bra? Ja. Hon är 2 år. Nora, du får ta den. Du får säga hej då nu, Nora. Hej då. Hej då! Lajka. Kan du säga lajka, Nora? Ja, Nora, du säger där. Lajka.